Hej och välkomna till dagens program. Idag ska vi ut på göstrolling i småstadsidyllen Nora. Den ser man regelbundet en liten stund, sen drar den iväg. Då gör man bara ett halvslag runt linan så gör det. Sen är det bara att rycka av när fisken kommer in. Grymt! Ja, nu släppte jag ner precis ovanför botten här. Får vi se om det kan bli något. Känns som att vi har fått på en lite större fisk. Där ja! Hej och välkomna till dagens program. Idag ska vi ut på göstrolling, sommargöstrolling i småstadsidyllen Nora. Och det är lika också Norasjön. Och den vi ska fiska med idag, det är våran lokala pro-guide, Henrik Lindgren. Så hur är Norasjön uppbyggd då? Är den djup, är den grund? Han är inte så djup, han är 20 meter som djupast då. Ja. Och sen är det en hel del grund med en del djupkanter runt. Ja. Och det är det vi ska försöka hitta gösen. Ja. Det har ju blåst nordlig vind nu i nästan en veckas tid. Ja. Gösarna står nog efter den här kanten då, där betesfisken trycks in, och då står gösarna oftast lite längre ner på slänterna. Så. Nu är vi ute, nu är det mitt på dagen, så vi har tänkt att försöka visa att det kan vara effektivt att trolla gös även mitt på dagarna. Och sen ju längre dagen går, kanske framåt 5-6 eller något sånt där på eftermiddagen, så kommer vi att byta lite beten och taktik och fiska högre upp i vatten, därför att gösen stiger oftast upp i vattenskiktet under dagen. Men nu är det dags tycker jag. Ja, då släpper vi. Här får vi ingen fisk. Nej. Ja, nu ska vi sätta i drivankaret här för att hålla nere farten av båten. Och det är som en stor strut som öppnar sig. Det gör att båten blir lite stadigare också, lättare att manövrera. Vi ska försöka hålla oss i en fart av 1,8 till mellan 1,8 och 2 knop, och det kan bli lite svårt utan drivankare, särskilt när man vänder och går med vinden. Så det behöver ju inte vara så komplicerat att göra drivankare. Det kan man egentligen ta en Ikea-påse och göra några hål i botten bara. Det viktiga är bara att man förseglar dem i fören och akten så att det inte sticker iväg ut. Ja, vi har ju haft nordlig vind här i en vecka nu och idag är det lite växlande väder med sol och blåser rätt bra emellan här, så jag tror det kan bli riktigt bra för gösen. Det är bra när det blåser, då blir inte gösen... Han blir inte så skygg. De är inte så skygg. De kan vara lite båtskygg annars när det är såna här spegelblanka dagar. Men vi kommer ju sprida ut betarna också från båten med såna här små enkla spöparavaner som man gör att betarna simmar ut en liten bit från båten. Hur långt bakom båten ska vi ha betarna ungefär tycker du? Jag kör ungefär 30-35 meter när jag fiskar gös. Ja. För att få rätt gång på bete. Ja. Så nu har vi gjort så. Nu har vi satt en typ av beten på ena sidan och så har vi mixat lite på andra sidan. Så får vi se vad dagens... Köra lite olika bly. Bästa blir. Det är lite från dag till dag vad det gäller färger. Och man ser att det är en hel del bågar och sånt här. Så att det verkar som de är hemma här efter kanten. Så. Ja, de borde ha tryckt upp fiskar på utkanten. På ena sidan av båten ska vi köra en scatterwrap, en Rapala scatterwrap. Den har skålad sked, vilket gör att den får en simmar naturligt. Sen gör den väldigt mycket simmande rörelser utåt sidorna, vilket gör att den efterliknar en skalad fisk väldigt mycket. Och det har visat sig väldigt effektivt här på Norasjön i alla fall. Ja, det triggar gösen gör det. Triggar gösen och hugga. Men det är inte varje dag det funkar, så för att säkra upp så har vi en Rapala Husky Jerk med en traditionell sked också som inte gör de här sidoutsticken. Så att vi kör egentligen med 2 laguppställningar kan man säga. Ja. Och så ser man vilka som går bäst för dagen, för det där kan vara väldigt olika dag till dag. Och färger då, vad ska man tänka på för färger här på Norasjön? Det är silver, krom och orangea skarpa färger. Ja, det är väl egentligen... Det hugger på det mesta gör de. Det är väl egentligen... Det är olika dagar så man får ju köra med lite olika beten och testa sig fram vilket som funkar bäst för dagen. Ja. Men det är traditionella färger går bra. Ja, det är bra. Vilken skulle du köra på djupriggen sa vi? Ska du köra den här på djupriggen? Ta den där på djupriggen. Då kommer jag släppa ut 10 meter först här då. Med räkneverksrullen.
Nu kommer jag sätta på ett sånt här päronbly med en gummisnodd på 50 gram. För att få betet att gå ner lite mer. Hade du gjort någon 50 grammare mer? Eller hade Ja, du det ligger där i lådan. Gör man bara ett halvslag runt linan så gör då. Sen är det bara att rycka av när fisken kommer in. Det går åt en del gummisnoddar, men det är så billigt så. Det är en väldigt enkel metod som man kan köpa olika djup då. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Vi kan släppa ut cirka 30-35 meter. Så. Då kör vi med såna här enkla spöparavaner. De här är smidigt till den här sortens fiske. Då har vi nästa bete. Den släpper jag ut lika långt fast lite lättare bly på då. Vi försöker hitta vilket djup gösen går på för dagen. Som ni ser på den här wobblern med den här skålade skeden så ser ni hur den simmar oregelbundet från sida till sida tack vare den här skålade skeden. Den simmar regelbundet en liten stund. Sen drar den iväg. Och nu ska jag fresta dem också med lite sån här doftgel också som brukar vara sjukt effektiv emellanåt. Så jag sätter på en gel, den sitter väldigt länge på kroken. Det finns ju sprayer också. Men den sitter kvar väldigt länge på betet. Så det här är ju framtagen då mot gös. Kommer jag släppa djupriggen här. Det tar lite kortare lina på. Det räcker med 7-8 meter brukar jag köra. Där, nu släppte jag ner precis ovanför botten här. Får vi se om det kan bli något. 8 meter djupt till botten här och djupriggen släppte jag ner till 7 ungefär. Så jag har den precis, går alldeles ovanför botten här. Och jag har sett det står någon fiskar på botten här på ekolodet. Så förhoppningsvis är det ju så nu hugg det här. Har du hugg? Ja, det kom första. Det funkar? Ja, det är ingen stor fisk men det är någon liten gös. Jag börjar med de små. Ja. Ja, det här är väl härligt. Vi har fiskat ungefär, jag har inte fått i alla spöna än så Kommer en liten gös. fick vi en liten gös direkt här. Vi tog på Här var en bebis. En bebis scatterrap. på en scatterrap. Silver. Vi siktar på större va Henrik eller? Ja, nu siktar vi på en fin gös. Vad har du för snittvikt på gösen här ungefär? Jag skulle tippa på medelvikten är ungefär 2 kilo, men det är inte vanligt på 3-4 kilo. Ibland någon lite större. Och nu sitter det en fisk på innersta spö här med, tror jag. Den nappar bra idag. Jag får se, men jag tror det kan sitta en mindre på här med. Ja, det sitter en fisk på den här spön med. Jag kan ta båten så länge Ja. så får du ta in den. Det är ingen större fisk där heller, men de verkar ju vara på hugg idag i alla fall. Jag tycker det är så kul man kan hålla dem under magen när de tar dem. Nej, det var inget. Det brukar bli helt paralyserad när man håller dem så här under magen. Jag brukar hålla dem, man kan hålla här och klämma åt lite där, då är de rätt stilla med. Får han simma tillbaks. Då släpper vi ut lika långt på den här 10 meter. Man har ett stort hjälpmedel och en räkneverksrulle med när man fiskar ju, så man har bra kontroll på grejerna när man släpper ut. Det finns ju lösa räkneverk att inhandla. Ja, Om man inte vill köpa räkneverksrullar så finns det som man kan sätta på spöt också. Mycket gös här på ja, det är ju så. på ekolodet så det smäller nog snart igen. Jag tog den där palavanen rakt bakom båten och har löst ut det. Ja, men lös ut, det kanske sitter den. Jag ska känna på. Det sitter en fisk på en rätt fin. Lite större fisk. Ja, vi har inte hunnit fått i alla spön. Nej. Ja, det håller i skapligt där. Ja, det var lite bättre ljus. Eller gädda. Ja, jag tycker inte han simmar då, men se.
Kul! Den här han tog på en Trolls Tomino, heter den. En wobbler som simmar. De har en stor sked så den simmar ner långt. 5-6 meter ner simmar den. Får se, en lite större gös i alla fall. Ja, det är rätt fin gös. Det var en fin gös för det. Ja, det är fin. Grymt! Jag har inte ens fått i alla spöna än och vi har fått 5 gösar. 4 gösar. Helt sjukt. Ja, det är bara att köra vidare. Det här är i alla fall en fin gös. Enligt mina mått mätt. Nu ska jag svänga runt här så vi kommer ner på den här djupkanten. Det går en djupkant efter hela sidan neråt här då. Och när det blåser den här nordliga vinden i en vecka då trycker jag upp fisk däremot. Så det verkar stå mycket gös där på kanten. Oftast när man hittar gösen då står det många på samma ställe. Det är ju inga fel egentligen att slänga i en sån här topomarkör eller vad kallar det. Eller göra en markering i sin plotter om man har det när man får en gös. För de står ofta väldigt lokalt så det är ganska stor möjlighet eller chans att det står fler på samma fläck. Ja, jag ställer in så jag kör 50 Hz på den här rutan. Då ser det djupriggsloden man ser här. Så det är väldigt enkelt att följa botten upp och ner. Om man ser en fisk då sänker jag direkt här. Och ju mer man vevar upp och ner med djupriggen så kommer den där, då sänker vi på den får vi se. Ja just det, då sänkte vi ner på den ja. Så ofta hugger den när man kör den där tekniken och vevar upp och ner då. Nu fisk. Nu är det fisk här. Ja. Jajamän. Ingen stor men. Det var en minigös. En liten gädda. Det händer ju att de blandar sig i leken också. Och när man får en gädda, det är en av orsakerna till att vi använder just fluorkarbon sista metern. Därför att nu sitter den här väldigt bra krokad den här lilla gäddan. Men vi använder fluorkarbon av 0,40 ungefär för att den är mycket mer nötningstålig. På en här. Nu har vi en till här. Nu kommer en liten huggrush igen. Hej med dig! Gäddorna de har ju rätt vassa tänder så man får kolla fluorkarbontafsen här så det inte har blivit någon märken i. Men det här känns bra så nu är det bara att släppa ut igen. Det där var ju ovanligt små gäddor men kommer en med större mun då är det viktigt att ha koll på grejerna. Kolla så inte min lina och skav. Nej, det känns bra. Nu är den här på djupriggen. Fisk. Jag tog den mitt på frivattnet här. Bättre. Ja, det kan nog vara en gös. En lite mindre modell. Det var en minigös. Ja, jag kommer tillbaka. Ja. Det är bra action idag. Ja, då var det dags igen. Det kan vara en gädda kanske. Det känns som att vi har fått på en lite större fisk. Det tar ju lina till och med och det brukar väl inte gösarna göra så att det är väl en viss möjlighet att vi kan ha fått på en skaplig gädda va? Men jag vet, det kan vara en stor gös också. Ja, Jag har fått på en skaplig gädda här. Oh. Det är bra. Jag tog på den här blåa skvätten i ytan. Och de är lite mörka och gulaktiga gäderna i den här formen. De är riktigt stridbara. Den här hoppar flera gånger när de tog. Jag är på väg mot Ryssholmsgrundet.
Okej. Ett ställe som vi får mycket gös på. Mitt i sjön här ute. Mitt i sjön här ute. Det Det där grundet då? det är 6 meter på toppen. Okej. Och på runt kanterna där brukar det stå mycket gös. Ja. Vi får se om de är på hugg. Ja, det är fisk. Lite bättre va? Tror det. Va? Ja, lite bättre kanske. Jag huggde på honom precis in i kurvan här. När linan rätade upp sig, då tog han. Det är lite annorlunda fart Ja, på wobblen när man bra svänger. och svänga mycket. I alla fall en gös, det tippar jag på för han Ja. är så himla snäll och Tror det är en gös. Ja. beskedlig. Ja, Oj. ja, det var en fin. Oj, det var en fin gös. Mm. Den var riktigt fin var den. Jag tar den eller? Det är det. Oj, Ja, det är fin oj, gös. oj. Sådär ja. Ja, en skaplig gös. Några från gös. Det är bra. Ja, så där ska de se ut. Det är någon 4 kilo. Ja, det var en fin gös. Så där ska de se ut. Och den här silverblåa skatteröppen. Den väger nog bortåt 4 kilo. Ja, det är 4 kilo. Ja. Han tog ju i innersvängen när vi svängde runt, så då sjönk wobblern ner på grund av blyt. Och sen när vi rättade upp, Sätter det fart på. då flydde wobblern uppåt och då tog ju oss. Ja, det var en fin gös. Det är hugg. Ja, Han släppte. alltså. Jaha du Henke, en mycket härlig eftermiddag. Vi har fiskat mitt på dagen och haft enligt mig ett kanonfiske. Vi kan säga att vi har tagit död på skrönan om att de måste trolla gös på natten. Ja, vi har... Gäng fina har vi fått. Men så här är det, fotbolls-VM stundar. Jag är fotbollsgalning. Uruguay-England börjar klockan 6, den ska jag se. Ja. Jag säger så här, grymt jobbat. Åker vi hem.